Hej, glada YouTube. Det här är Kalle Blå Huvud igen. Och så går jag till fyrverkeriet utanför. Det här är Kalle Blå Huvud igen med nästa avsnitt av Let's Play Super Mario Brothers 3 på svenska. Du gör väl så här, jag tänkte att jag ska ta livet av mig själv om jag inte kommer till bossen med dräkten. Men kommer jag till bossen med den direkt helt så ska jag ta av mig förloraren på bossen och fortsätta med spelet. Men vi får se det. Bossen är svår. Den är kopiöst svår. Och vad svår den är, den är jättesvår. Den är världens svåraste svårighetsgrad, ska man veta. Gud! Jag tror att det går att hoppa här också. Ja, det gjorde. Det var inga problem alls. Det här luftskeppet är väldigt snabbt scrollande, som ni märker. Jag gillar inte den. Går lite för fort för man ska känna sig bekväm. Det är väl inte så fort egentligen, men det är snabbare de andra luftskeppen. Kasta din skiftnyckel, tack! Kom. Så det där kan man gena på flera ställen sen i spelet. Genom att ducka gärna sådär. Det finns ett ställe i sista palatset, eller fortet, eller slottet, luftskeppet! Fortet! Slott! Slott är det. Koopas slott som man kan gena. Genom att man gör sådär. Vilket inte är så småschysst mot spelet, men det tänker jag göra. Det är mycket enklare då. Ja. Det där var för nära. De här är svåra. Nu kommer det ett jobbigt hopp här, om jag inte minns helt väl. Japp. Alldeles för nära, man ska känna sig bekväm. Nu är det bara en klocka. Men det finns ett långt hopp som kommer. Ja, nu såklart. Bra. Nu är det ett långt hopp och sen så är jag vid bossen. Det luftskeppet kan jag utan till av någon konstig anledning. Jag tror det är för att jag har dött här så många gånger från när jag var liten. Och bossen alltså, bossen är krånglig. Åh, snälla, låt mig klara det med ett musik nu. Vi döljer attack till musiken. Okej, håll tummarna, snälla. Han skakar liksom marken, som vissa bossar gör. Men nej! Jag blev bestulen på min dräkt. Jag vill inte säga de fula orden jag tänker på just nu. Kunde jag inte fått det där bara, eller? Nej då, det kan jag inte, för det här spelet hatar mig. Jävla skit, nu svär jag, nu bryr jag mig inte, för nu är jag sur på riktigt. Ja, du är en pilgrimskung och den där sin krona, det är en pilgrimshatt på dig typ. Och din äckliga skägg som växer massor med äckligt smuts i. Tvätta ditt skägg, klipp av dig, du ser inte ut som ett kung, du är inte värd att vara en kung. Joe! Kommer rapper och Koopa här. Det är någonting som kan muntra upp mig i alla fall, Joe. Yo man, I kidnapped a princess! Ja, just det. Skit hur jag. Jag tror jag vill flyga. Bom, bom, bom. Nu glömde jag kolla på vad klockan var som vanligt. Tofferna. Koncentrationsfaktor 27, jag hör, sa inget, men det var inte ens snällt. Nu kommer jag förlora direkt när som jag vet inte vad. Nästa är båten, va? Ska jag fuska med den båten, vad tycker ni? Det tänker jag fastän göra. Ja, jag tänker, nej, jag är på dåligt humör för den där dräkten. Jag fattar inte hur man kan ha så jäkla otur. Jag hade ju tatt honom där om jag inte hade liksom kronat till hoppet där jag sloppade. Men, ner! Men, ner sa jag! Skitspel. Ja, nu börjar jag närma sig slutet på det här spelet. Det är lite trevligt. Jag trodde, det känns som jag hållit på väldigt länge. Eller ja, det har jag, för jag började ju för 6 månader sedan. Men jag menar, den här omgången också, jag har spelat in några klipp. Det har varit väldigt roligt. Wow! Det var inte roligt alls, på något sätt. Det kommer fetkanon igen. Jag tror
tror att det är slut på det här. Nu får jag inte starta. Men jag vet att det inte är någonting roligt här. Den här är här. En stjärna fick jag för det. En stjärna för en tvättmörsläkt. Det var inte värt det. Båten. Jag tänker få skriva om båten. Ni får se vad ni vill, men jag tänker göra det ändå. Då går det enklare med grodräkten. Och jag har sett, hört att eller sett, så jag vill säga, hört att på andra versionen utav det här spelet så har de täppt igen luckan där man kan smita upp i slutet av för att ja, det spelar inte så där jättestor roll att det förlorar. Det går att göra ändå. Så här gör man. Man hoppar bara ner i vattnet där och så simmar man under båten. Så här. Enkelt va? Jag menar det. Det här är ju alltså inte rättvist på något sätt. Jag simmar i det här gula vattnet som ser ut som någonting. Typ urin. Ser ut som. Det känns inte så mysigt att simma i. Det är alla fiender samlade urin som ligger här. Vilket jag inte gillar att simma i egentligen, men det är inget val. Så vi får simma på. Jag tror att det här är sista båten jag ska simma under nu innan den kommer till... Är det Bombom kanske? Det kan vara Bombom. Jag har saknat honom, det var länge sedan jag dödade honom. Som har fast stora kanoner. Jag förstår inte varför de har kanoner som riktade in mot sina egna skepp. Vilket känns ju... Jag tycker det känns lite... Ja, precis så här. På den riktiga versionen, på den japanska, så är det här blocket ifyllt som man inte kan... Har jag hört. Hej Bombom! Men kan jag hoppa på det? Så varför kunde det inte gå så här på bossen liksom? Men nej då. Jag ska fan inte få någon glädje utav det här spelet så mycket. Jag får en direkt på klar. Jag vet inte hur mycket tid jag har. Så jag går bort hit och ställer mig den första nivån här. Första riktiga nivån som heter rätt. Så den, nu är det... Nej just det, det är inte alls där. Hur mycket tid jag har kvar egentligen? Jag tror att jag kanske hinner en sån här. Jag får ju bara en ändå så att jag klarar munnen man. Ah, inte fiskar. Här kommer de. Bort. Nu dö. Tack. Jag kommer säga för hon dör. Jag behöver inte hoppa rakt in i munnen på fisk då. Jag skyller mig själv med fisksläm i hela ansiktet nu. Nej! Och då bara... Jag känner mig kvar. Oj, det var inte benen. Hoppas jag hinner nu. Annars blir det dumt. Ah! En eldbrorsa! Det var inte med på. Ska du komma ner hit eller? Kom si! Och en svamp! Men det... Ärligt talat, ingen aning vad den fanns där. Det kan ju vara en sån här slump. Jag gillar inte de här boomerang... Ah, det kommer en släggbrorsa också! Nej, jag vill inte. Vi gör det här fegsättet sådär. Kommer någonting? Nej, det kommer bara en kista. Ett löv tror jag det är. Det är alltid bra. Oj, jag... Slämmingen här sen. Jag måste stänga av den här videon nu. Ha det bra så hörs vi nästa gång. Jag bara kallar mig med ett Let's Play Super Mario Bros 3 på svenska.